5 minutes later. Tänker på vad du sagt, den där ingenting alls. Ja, det kommer ordna sig. Lova, alltid rik på varann. Inte utan min man, men du måste lova mig att vi blir samma gamla, samma gamla, samma gamla, samma. Att vi blir samma gamla, samma gamla, samma gamla, samma gamla, samma gamla, samma gamla. Varför ska jag låtsas? Kan inte låtsas om att det inte händer ofta när det händer gång på gång. Är du nöjd nu när jag är på? Thanks for watching. So please do subscribe and like this channel. मैं शनाया signing off for today. See you in the next video. और खाने पे जरूर आइएगा.